litet tak. Vi kan landa någonstans här långt ner. Jävla trafikerat. Här kanske. Jag vet inte redan här i kopplattan, men det fick jag. Det är väl fint. Ja, tack så mycket. De är inne i bilen då. Jävlar. Ska vi se här. Fan vad de försvinner snabbt. Så ser jag blicka på fel grejen, vet du. Jag har kört förbi de andra jävlarna. Jag smäckte vid rutan. Jävla. Kör. Snuppig där jävel. Flytt på dig. Fan vad buggar. Buggar ut där helvete. Bara i. Just det, jag tänkte jag körde fel. Här går det ju inte igen. Står ju vem som helst. Allt går bra man vill, vet du. Se. Jag har ju ett hopp med.
så ser man kan gå på två hjul. Vad i helvete svänger av sig själv för det? Den bara fortsatte det jävla aset. Jävla videor. Jaha. Tänkte jag skulle hjälpa den andra, men nej, nej. Jävla. Idiot. Så börjar man på samma ställe igen, så jag får inte bli förvånad. Det är inte en bil, jävel, eller? Kan man bli mer förbannad? Vänster, för det är jävla. Jävla kommor. Vettig kommor, jag vet inte. Blir ju inte han glad. Nej, det tappade han i korven på lysnuten.